Hej och välkomna till en ny video. Jag heter Jan Collin och idag var det dags för en recension på iPhone 12 som jag har haft i ett år. iPhone 13 har ju precis släppts, så jag tänkte att det är läge nu när jag har haft mobilen i ett år cirka att göra en liten summering av hur den har fungerat för mig. Så jag tänker att vi börjar med att gå igenom lite specs och sen också hur jag upplevt den och vad priserna ligger på den, för- och nackdelar. Men vi kör igång direkt då med när den släpptes. Det var alltså 2020 i oktober. Måtten på den, om man då kollar på långsidan först, så är den cirka 146 mm. Bredden är cirka 71 mm. Och tjockleken är på 7,4 mm. Totalt så väger mobilen 164 gram. När man håller i mobilen så känns den väldigt... Att den avger en kvalitetskänsla. Inget glapp och så vidare. Knapparna känns stabila. Bra att klicka på, man får bra klickfeedback. Vi har den här mute-switchen på sidan också som upplevs som hög kvalitet. Det är glas på baksidan. På framsidan är det Gorilla Glass. Just den ska vara rep- och stöttålig. Men såklart, om man har glas också på baksidan så får man vara extra noggrann och helst skydda den här vid ett skal. Då, om man tappar den på hårda ytor, kan faktiskt det relativt lätt uppstå sprickor i både bak och framsida. I själva damm- och vattentåligheten är den klassad som IP68. Det innebär att man kan rent tekniskt sett sänka ner den i 6 meters djup upp till 30 minuter, att den ska klara det. Men som är den mesta elektroniken så ska man undvika att ha den i vatten, så det är onödigt att testa då man inte alltid helt kan vara garanterad att mobilen kommer att överleva när den har varit sänkt, även på lägre djup. Så var försiktig med den i vatten. På framsidan har den då en Face ID-funktion som då när man låser upp mobilen så kollar den då ansiktet och låser upp. Går väldigt snabbt, har aldrig haft något problem med den. Den här Face ID-funktionen kan appar i mobilen använda sig av när man till exempel loggar in eller vill signera någonting för digital signering. Det kan vara BankID, att den funkar att logga in på banken, och det finns några fler funktioner som går att utnyttja därigenom. Och den funkar väldigt bra, snabbt. När man har solglasögon så går det även att ställa in. När man har haft mask på sig så finns även det inställningar för det. Så väldigt rapp att låsa upp. Vi kan hoppa vidare då till skärmen och prata lite mer om den. Den är en Super Retina Xperia OLED-skärm. Så det svarta blir väldigt svart. Man upplever inte den här som man kan ha i andra skärmar, att det lyses upp även på det svarta, utan det kan vara väldigt kontrastrikt mellan det svarta och vita. Totalt är skärmen på 6,1 tum och totalt så täcker skärmen 86% av framsidan. De andra procenten består av den här ramen som är relativt tjock ändå. Där kunde Apple förbättra sig själv genom att dra ut skärmen lite mer. Och sen är fortfarande den här notchen ganska stor om jämfört med andra mobiler som kanske bara har en urringning för en kamera. Så det har personligt jag tycker att man skulle kunna förbättra genom att minska ner den någonting, då den kan störa lite när man kollar på video eller andra appar där man verkligen vill utnyttja hela skärmen, så kan den här notchen bli ett litet inbrott. Om man kollar på upplösningen så ligger den på 1170 gånger 2532 pixlar och det blir då en pixeldensitet på 460 ppi, alltså pixels per inch. Har tyckt att den levererar väldigt bra där. Det är inte så att man liksom kan upptäcka pixlarna när man kollar från ett normalt avstånd. Färgerna upplevs som väldigt naturtrogna när man kollar på den. Den är tillräckligt starkt ljus när man är ute i solljus och så vidare. Så väldigt bra skärm. Nackdelen är väl kanske att den inte har den här 120 Hz-uppdateringen, alltså hur många gånger den uppdaterar bilden per sekund. Om man har haft en nyare telefon där man haft den här 120 Hz så kan man märka att den känns lite segare kanske när man scrollar runt i vissa mobilspelare och så vidare, att den känns mindre rapp. Men om man inte är van med det så är det inte något som man kommer lägga märke till just om man just inte har testat en bättre skärm. Den har också en True Tone-funktion som man kan då sätta av eller på. Och det den gör då är att en sensor känner av hur ljuset är.
Och att den då anpassar själva färgåtergivningen på i skärmen så att färgerna då ska upplevas naturliga även i olika ljus som man är i. Operativsystemet är iOS 15, släpptes relativt nyligen och har då gjort så att lite mer funktioner kommer till iOS, alltså Apples iPhones. Och det är inte generellt då för iPhone 12 utan det gäller för alla Apple-mobiler som kan ta den uppdateringen. Chippet som är i är ett Apple A14 Bionic, så prestandan tycker jag har varit väldigt bra. Aldrig haft något direkt problem med att den känns seg eller att några appar inte fungerar, att det kraschar och så vidare. Utan att den har känts väldigt rapp och absolut inget man kommer märka att det är en seg telefon. Utan här känns som att den kommer hålla flera år utan att man kommer uppleva den som seg. Totalt har den 4 GB RAM-minne. Och den finns då i tre minnesstorlekar. Om man vill utöka minnesstorleken så får man såklart betala dyrare. Men grunden är 64 gig. Sen är det 128 gig som den här är på. Och sen den högsta varianten är 256 gigabyte. Så det beror helt klart på om man ska lagra mycket videos, mycket appar, mycket foton. Så får man se därefter då, vilken storlek man behöver. Om vi kollar lite på batteriet så är det på 2815 mAh. Om man då tänker generellt hur upplevs den då när man använder den så räcker den ungefär för normal användning kanske en dag eller eventuellt lite mer men sen måste man ladda den. Vid tyngre användning så måste man ladda den på natten. Men det finns kanske lite utrymme för en lite längre batteritid för att man ska vara helt bekväm när man är ute. Men samtidigt så har den här stöd för snabbladdning. Så från 0-50% så ska det ta 30 minuter att ladda den här. Då får man tänka på att man behöver en laddare som anpassas och klarar de vatten som krävs för det. Så det får man hålla lite utkik på när man då köper. I och med att det inte ingår i själva boxen som det gjorde tidigare. Utan det är bara en laddsladd som ingår. Och sen den här strömadaptern som man stoppar i väggen, det är den man då får köpa till. Så det kan bli ett par 100 kronor extra utöver själva kostnaden för telefonen då. Vilket känns att det kanske borde ingått. Men Apple hävdar att det är ett miljöskäl att inte släppa med den. Men troligtvis är det också för att spara in lite pengar. Den har också att den kan laddas trådlöst på baksidan. Här under så har den stöd för det när man lägger den på en trådlös laddare. Med vanlig Qi-laddare så kan den ladda upp till 7,5 watt. Men med Apples egna lösning så klarar den 15 watt för lite snabbare trådlös laddning. Lite segt är att inte den kan klara högre Qi med Qi-standarden. Men det är lite där Apple att de vill att man ska köpa deras egna produkter. Just även laddare och diverse andra tillbehör. Om vi kollar lite mer generellt på utsidan så kan vi dels kolla vad det finns på sidan av den. Men vi har den här switch-knappen som är av och på för att muta ljudet. Vi har volymknapparna på vänster sida plus minus och känns väldigt bra kvalitet när man klickar. Det är bra feedback. Och sen har vi då också SIM-kortet man kan ta ut med hjälp av det verktyget som hänger med. Och sen har vi också en sån här gråa liner som är just för att mobilnätet för att få bra täckning där. På undersidan har en högtalare, mikrofon och även då laddintaget som är en lightning port. Det är alltså ingen USB-C-standard utan en lightning Apples egna variant som förhoppningsvis kommer ändras i framtiden som det funkar med som alla andra Android-mobiler har med USB-C nu för tiden, att det blir en standard där för att slippa olika sladdar. På högra sidan har vi då powerknappen. Om vi kollar längst upp så är det inget speciellt där uppe. På baksidan så har den Apple-loggan och den har inte längre då någon text på baksidan som den haft innan med den här återvinnings- och CE-märket. Vi ser två kameror, en blixt och en mikrofon. På framsidan så har den en högtalare samt en selfie-kamera och även sensorer, Face ID-kamera och som känner av ljusstyrkan från den yttre miljön. Vi kan gå och kolla på huvudkamerorna först och gå igenom lite hur de är. Två kameror på baksidan, det är en vidvinkelskamera och en ultravidvinkel. Vi kan gå in och kolla på
kameraappen så ser vi lite vad som skiljer sig åt. Så när man direkt går in i kameran så är det vidvinkelskamera som används. Om man vill få ultravidvinkel så drar man ettan ner för att få med extra bilden. Vilket har funkat väldigt bra, speciellt om man är nära större objekt som man vill fotografera och få med mer. Så är det ofta den att rekommendera. Tycker den har funkat väldigt bra, den tar väldigt bra bilder. iPhone 12. Apple brukar vara i topp just med deras kamera och det har den verkligen fortsatt med på 12an. Även mörkerfoton så är den i ledande klass. Den här är som andra flaggskepp som bildar att den ligger där uppe i toppen. Så sen har vi också på framsidan, om man ska ha en selfie-kamera så switchar man den så kan man då spela in 12 megapixel på sig själv. Vi ska se spexen på den. Den ligger på 12 megapixlar och den kan spela in i video i 4K 60fps eller 1080p i 120fps. Och om man då går på baksidan så har vi vidvinkelskameran och ultravidvinkeln har båda 12 megapixel. Och de kan spela ta kort i HDR med High Dynamic Range, alltså den tar bra bilder även när det är mycket ljuskontraster i bilderna. Så där det kan vara både ljust och mörkt i bilden så tar den fortfarande bra kort. Den kan spela in i 4K 60fps och den kan även spela in i 1080p i 240fps för slow motion. Och då har den då både HDR och även Dolby Vision. Sen är det också såklart att den här inte har någon hemknapp som de har helt slutat med sin iPhone 10 på Apples mobiler förutom SE-modellerna. Så är det att man använder den här swipe-funktionen för att gå ur appar och om man vill multitaska stänga ner vilka appar man varit inne på och så vidare. Sen har den också stöd för widgets som vi ser ett exempel här direkt. Jag har lagt till Google-widgeten för att kunna söka direkt och även just söka eller Google Lens för att söka med kameran. Den har också stöd för andra grejer, till exempel nyheter, om man vill se börsen när den går, kartan och även väder, kalender, batteristatus och bilder kan man också här som varierar lite. Så positivt att Apple har lagt stöd för det, att kunna just lägga till det. Generellt annars så funkar det i princip som de flesta iPhone-modeller för att få ner lite olika inställningar alternativ så drar man ner upp i den högra hörnan. Så kan man då ha musikkontroll eller ljusstyrka om man ska sätta telefonen i ett speciellt läge, sätta på lampan där bak, miniräknare, snabbväg till olika funktioner. Och om man är ner på den vänstra sidan så får man då ner notisfönstret. Men om man nu skulle vilja ha den här så går den i dagsläget på, om vi går in på Googles Chrome, så ser vi då att den börjar från 8495. Totalt finns den i 6 färger. Lila, blå, grön, vit, svart och röd. Det finns också då, som vi nämnde, lagringskapaciteterna och då ser ni också hur pass mycket priset ökar för varje steg. Så det kan bli saftigt om man väljer den högsta modellen över 10 000. Sen finns det också en 12 mini som egentligen är exakt samma mobil, bara att den här är i mindre format. Som är något billigare om man inte känner att den, man vill ha en lite mindre mobil som kanske passar bättre i ens hand och lättare kunna nå alla knappar. Och även då lättare finns plats i väskan eller fickan för. Men generellt så har jag varit väldigt nöjd under det här året jag har haft min iPhone 12. Jag tycker den har fungerat väldigt bra, just att den har så pass bra kameror där bak, att den har väldigt bra bilder och även när man spelar in videos. Den har, känns alltid rapp, det finns många appar till själva iOS-systemet alltid ofta som fungerar väldigt bra. Och snabbladdningsstöd i den, kanske inte som de Android-mobilerna, vissa har extremt snabb laddning, men även att det är kanske en förbättringsmöjlighet som finns för Apple i framtiden att kunna lägga till för framtida mobiler. Skärmen är också väldigt bra, väldigt naturtrogna färger. Och jag har aldrig liksom rent generellt haft något problem med just min telefon. Så är den att rekommendera att köpa idag? Absolut. Om du vill ha en bra kamera med bra skärm, en sån där bra bilder och som fungerar som man tänker att en Apple-telefon eller en bra mobil ska göra, så tycker jag absolut ett köp. Det som är värt att tänka på då är att man måste köpa till en strömadapter när man
köper den. Och även då att det kan vara väldigt värt att rekommendera att köpa till ett skal. Den har ju sån här MagSafe-funktion, alltså att den har en magnet på baksidan. Så man skulle kunna fästa till exempel en plånbok här som Apple har. Eller att då skalen också har stöd för det, som man kan se i det här Apple-originalskalet. Vilket gör att den lättare då, om man skulle lägga den här på en trådlös laddare, att den då kan linjera sig med den så att den alltid laddar på bästa möjliga sätt. Just också att det är glas, att det är väldigt dyrt om man inte har försäkring att reparera glaset. Att det kan bli flera, i många fall dyrare än att köpa en ny mobil. Men, tack till mig. Det var den här videon. Så kommer det säkert fler tips och tricks-videos framöver gällande 12an. Så får ni gärna kommentera nedanför vad ni vill se mer av på kanalen. Hoppas ni tyckte om den. Så hörs vi igen framöver. Hejdå!